man kan få tag i bandlimmen. Ja, man kan ju gå ut exempelvis kanske i någon liten tidning och fråga då, sätta ut en annons. Man kan ju gå till andra band, det kanske finns så att, eller det är så att en del band lägger av och då blir det ju lite musik över och sådär. Men det bästa är ju att man är tajt och spelar ihop länge, så då blir det bra. Mm. Filmar du? Ja. Där ja. Ser du? Ska vi ta honom? Ja, vi tar honom. Ligg ner! Ligg! Fattar du? Ja. Spela ett band! Ja. Spela på torsdag! Spela! Va? Men säg något. Fattar du eller? Du syns vi här borta på torsdag. Ja. Vi har 5. Vi är inte klara än. Hur mycket pengar har du? Skynda dig då. Det ljuger. Jojon ska jag med. Snälla. Försvinn! Spring! Spring! Fick du det eller? Så vi tycker jag kolla nu eller? Ja. Ja.